Tjena allihop! Nu är det dags för Tommy, my friend and his party. Där har vi, ska vi se vad det är den? Här. Här har vi tråden då. Cellen är längst upp och ända ner till 197 kort. Och här fortsätter ju namnen då ända ner till 989. Ska vi se, så kopierar vi allihop, går vi uppåt. Såg ut som det var tomt där bara. Ska vi se. Vad var det? Vad är det här? En sekund. Ska jag bara kolla. Varför filen var så som jag fick från Tommy. En sekund. Raskort. Ja, nej. Jag får skriva att det är fel i filen här.